är lekande lätt just nu för Allsvenskans nya guldgosse. Ranegi är gaspedalen i seriens målgladaste lag. Han satte press direkt mot Halmstad. Tabelljumbon med 7 ynka mål, 4 färre än Häckenstjärnan. Nu tog de chansen. Kuitimbala, hans första allsvenska mål. Men det är ett lag med svagt självförtroende, som här. Ranegi med nicken till Josef Karlsson som drar till. Med god hjälp av HVK-försvaret. 1-1 i paus och en avvaktande start på andra för Peter Gerhardssons gäng. Ett byte tände Häcken. Dio Williams klev in och hittade en lång lekkamrat som hittade Williams. 2-1 i 71:a minuten. Ranegis andra assist i matchen. Och sugen på att bli målskytt själv. Som här, allt rätt, men tätt utanför. Dussinträffen skulle komma efter förarbete av först Shibuki och sen Dio Williams. Kanske hans enklaste mål, 12:e för säsongen. Och 3-1 till Häcken som gjort 24 mål, bäst i serien. Hälften av dem genom Ranegi som rycker i skytteligan. Frågan är hur länge Häcken får behålla sin höjdare. Och Häcken från 10:e till 8:e plats. Och intressant detalj här är att Mattias Ranegi med sina 12 mål då har gjort 4 fler än hela Halmstad totalt.